Via Steiner Style. Steiner Style. Vi är föräldrar i denna fina skola. Och våra barn, de är händiga och coola. Vi går på talko och jobbar häcken av oss. Det gör vi för barnen förstås. Och vi tar barnen med. När vi hamrar och vi snickrar, vi tar barnen med. När vi målar och vi krattar, vi tar barnen med. När vi gräver och vi sågar, vi tar barnen med. Vi tar barnen med. Våra barn ser ej på tv. Nej, nej, nej. Är ej okej. Aldrig godis, bara morot. Det ska det vara. För det är bra. Ja, det är bra. Det mår hela fina, starka, vackra, glada kroppen bra. För vi är Steiner Style. Steiner Style. Via Steiner Style. Steiner Style. Steiner Style. Steiner Style. Via Steiner Style. Steiner Style. Steiner Style. Steiner Style.